Skolforum äger rum i Stockholm på Stockholmsmässan varje höst och jag gav mig dit hösten 2009 för att vara med om ett historiskt ögonblick då Sveriges första teachmeet ägde rum. Ett teachmeet som i det här fallet då samlade mellan 60 och 70 lärare från hela Sverige vi blev sponsrade av Skolforum och fick låna en fashionabel lokal med tillhörande runda bordsdiskussioner, drinkbiljetter från DN Skola bland annat, ett antal stora skärmar och all teknik som behövdes för att det här eventet skulle genomföras. Eventet arrangerades av en, en lärare från Nacka gymnasium som heter Per Falk som drog igång det här och eh, han hade då sett exempel på Teachmeets från utlandet och tänkte att det här vore ju trevligt att föra in i Sverige. Eh, ett, eh, det här Teachmeet skulle egentligen vara ett, ett mer eller mindre teknikbefriat eh, samtalsforum eh, från början, men eh, det var frivilligt då att använda teknik eller inte när man presenterade. Sen dök det en herre som heter Rickard Gatarski in i bilden. Och han jobbade med webbsändningar, webbstreaming. Så att han sponsrade hela eventet genom att livesända hela konferensen, hela kvällen direkt på nätet. Och det här gjorde han med ett stort antal kameror och lite personal så att sändningen då kunde följas vart du befann dig i, i världen. Och mig veterligen så blir det här också då Sveriges första livesända pedagogiska event på nätet. Vad är då TeachMeet för någonting? Ja, TeachMeet är en okonferens som så fint heter. Det är alltså en konferens där innehållet bestäms av deltagarna, i det här fallet då pedagoger. Man fick anmäla sig innan om man ville bidra med någonting, det vill säga att man kunde hålla ett, ett föredrag, och föreläsning på antingen två eller sju minuter. Det är korta puckar vilket innebär att man skulle hinna med rätt så många talare. Och efter, efterhand, det speciella med det här är att, att talarlistan kan ju växa så att man lottar ut talarordningen via en, en liten en man bandit i det här fallet så att det var alltså inte säkert att du fick tala bara för att du skrivit upp det på listan. Och det, så här är kulturen kring TeachMeet. Det är lite opretentiöst eh, det är slumpen som avgör och eh, två till sju minuter däremot håller man stenhårt på och efter då tiden är ute så kommer någonting flygande. I det här fallet så, så kastades en, en nallebjörn in eh, oftast på föreläsaren eh, och då fick man helt enkelt sluta där man var för då var det dags att gå vidare till nästa. Det här Teachmeetet då som jag också talade på samlade dåtidens eller, alltså, pedagogvärlden var på uppgång ordentligt 2009 när det gäller webbanvändning, IT-skolan etc. Så det här teamet samlade gräddan inom skolvärlden kan man säga. Och eh, hela eventet började med att Sandra Visting eh, rapporterade live från ett hotelltak i Nice kring eh, sitt skolarbete, vad hon håller på med. Och sen i Stridström så, så klev de här som idag då är väldigt uppskattade talare inom skolvärlden och IT-skolan. Eh, namn som Mattias Davidsson eh, Mats Larsnäs som har blivit en mogul inom mobila enheter i skolan. Eh, Lena Gällhagen Kristina Alexandersson som idag är projektledare för webbstjärnan och föreläser väldigt mycket om sociala medier och bloggar i undervisningen. Henrik Wedéus, eldsjäl i Södertälje, som syns land och rike runt på diverse sätt, och en massa namn till naturligtvis. Jag tror vi hade tolv talare som fick plats under den här kvällen som var fylld av, av fart och fläkt. Och i det här sammanhanget så klev även jag då upp som någon av de sista och gjorde mitt första framträdande som pedagogiskt föreläsare utanför den skola jag jobbade på. Och jag pratade i det här fallet om entreprenöriell matematik, det vill säga hur man kan nyttja teknik för att skapa en mattundervisning som blir rolig och intressant för eleverna. Och det här mottogs med jubel och applåder naturligtvis i och med att just matte det är ett sånt debatterat ämne och är det än idag när det gäller just hur kan vi göra det här lite roligare och lite mer intressant.